Det står ju bara för småbilar. Mars, det är bara som de föreslår. Ut genom fönstren allihop. Bara toppenfilmer. Så vilken ska vi ta? Örne slår en drill. Älskling, jag klippte skolbussen. Vi kanske skulle se något lite mer vuxet. Men Marge, du är alltid en okynig rackare. Vi tar två biljetter till Stockholmsaffären. Oh. Så blir du aldrig okänslig för det. Säg bara till när det hemska är över. Det är över. Trudelhaver, ingen vill veta vad du tänker. Nej, just... Glöm det, mamma. Pappa är jättearg. Scenerna bak i nacken på en bultar och spänningen bygger upp knutar. Här, här och här. Och det gör pappa deppig. Jag jobbar hårt för en bufflig boss. Jag sliter som en slav. Ja, det är bara jag som förstår hur du mår. Att återhålla tassarna borta från min syster. Hon är underbar. Man känner hennes sköna country-själ i varje digitalkodade bit. Det är tusen för country. Den själ bara dybar äteplats för tjockdiskjockis, vilkas grymhet och hädiskhet roar alla. Marge, du får låta så snaskigt. Jag satt bara en kväll i hennes husvagn och såg på när hon provar kläder. Marge, se på mig. Jag vill inte, jag är arg på dig. Jag är läst på den där servitrisen och all tid som du är där och på hela country-musikgrejen. Bäst du inte titta på mig då.